Här varje morgon den här Almedalsveckan fram till torsdag så ordnar IF Metall frukost med Färbe, kallar vi den. Och det är IF Metalls ordförande Anders Färbe som har bjudit in gäster. Och idag har vi en spännande gäst, nämligen självaste landshövdingen på Gotland, Cecilia Kjellin Seidegård. Och du är biokemist i grunden, har varit mycket inom läkemedelsindustrin och sitter också i olika forskningsstiftelser och Göteborgs universitet tror jag du har kopplat till. Och du leder även jämställdhetsutredningen som förra regeringen tillsatte. Ni ska komma med några spännande förslag här i höst, tror jag. Det kan vi få veta mer om möjligen sen. Men temat för den här frukosten, det är jobben. Hur ser det ut med jobbsituationen och hur ska vi kunna ha jobb året om på Gotland? Och Cecilia, du får ordet först. Tack så väldigt mycket. Kul att vara här. En härlig måndag morgon. Sommaren har kommit till Gotland. Det har vi naturligtvis planerat hela tiden, så ni behöver inte vara oroliga. Vi har full koll på detta. Det är roligt att vara här då en måndag morgon när man ändå är lite pigg och glad fortfarande. Det blir hårdare framåt torsdag. Det var också bra att du hade börjat tänka mig att jag skulle ställa in mig lite och berätta. Oftast är ju landshövdingarna före detta politiker. Men jag är ju faktiskt uppvuxen i industrin. Även om det inte kanske den industrin ni representerar alla här, så har jag jobbat i 14 år i läkemedelsindustrin internationellt. Så jag har lite kunskap om industrin i alla fall. Jag tänkte berätta lite då om Gotland i allmänhet. Och vi försöker ju vara en ö där man kan bo året om. Det är inte bara turismindustrin på sommaren som gäller, utan vi har en väldigt bred arbetsmarknad här med både industri, tjänstesektor och nya innovativa branscher. Det finns förutsättningar här på Gotland till mycket fler arbetstillfällen, och det är vi naturligtvis angelägna om att få. Vi har ju en fantastisk liten stad här på Gotland, Visby, där ni är, som är väldigt attraktiv att bo i. Vi har ett universitet här. Nu är jag ordförande i Göteborgs universitet, men jag får väl erkänna att Uppsala universitet är högre rankad än Göteborgs universitet. Det är ett fantastiskt fint universitet att ha här. Och som då, vi slog ihop högskolan på Gotland blev ju inkluderat i Uppsala universitet, och det har verkligen varit en framgångsfaktor, har gått väldigt bra. Vi har en levande landsbygd. Det är alltså inte bara den här fina stan, utan vi har en levande landsbygd och en väldigt vacker landsbygd med mycket företagare som är innovativa. De är ofta jordbrukare. Jordbrukare är ju tillsammans med turistnäringen vår andra stora sektor. Det finns en kreativitet och skaparkraft här på Gotland som är väldigt bra och som vi måste ta vara på. Vi har också bra kommunikationer, vi är väldigt beroende av det. Vi har, om vi talar om bredband först, så ligger vi bäst till i Sverige. Det är ju ett sätt att hålla vår landsbygd levande. Och när det gäller då kommunikationer som ni själva har använt för att komma hit, så ni som flög hit upplevde väl att det är väldigt lätt att flyga hit. Det tar 35 minuter, och vanligtvis när det inte är anstormning av alla er hit i Almedalen, så är det väldigt smidigt på Bromma, som vi gillar. Och vi har även bra båtförbindelser. Turistnäringen är naturligtvis en viktig gren, och ni kan ju också läsa i tidningarna, det har kommit nya rapporter här om att det är turismen som växer mest i Sverige, och som exportnäring så är ju den väldigt värdefull. Och vi försöker på olika sätt förlänga turistsäsongen med olika aktiviteter. I år förlänger vi med en konstvecka, och vi förlänger med en crime time week, alltså när vi har deckarfestival här, vilket ska bli väldigt spännande. Då kommer flera hundra författare hit, och vi hoppas ju naturligtvis att det blir lika populärt som politikerveckan. Vi ska slå ihop det. Ja. Jag tror vi ska hålla isär det där, för det kan bli för mycket brott här. Annars massa mord här på Almedalen, det vill vi inte ha. Inte just den veckan, det tar vi en annan vecka. Och vi bygger ut nu en kryssningskaj, och det känns väldigt bra.
Vi jobbar ju då på Länsstyrelsen som jag är chef för tillsammans med andra aktörer här på Gotland för att öka befolkningen, skapa ett ekonomiskt välstånd och vara en världsledande ö i miljö- och klimatfrågor. Och vi deltar naturligtvis i Region Gotlands satsning på att bli årets tillväxtkommun 2018. Vi kavlar alla upp armarna för att göra något bra inför detta. Och oavsett om vi vinner eller inte så är det en bra målsättning att jobba för. Vi klarar oss ganska bra på Gotland ändå. Och det är roligt. Vi såg förra veckan på den här Vismas framväxtliga där man då mäter nyföretagande, arbetslöshet, lediga jobb och bostadsbyggande. Där kom vi på 9:e plats som län. Och vi hade gått upp lite och det ser inte så illa ut på Gotland som man kanske föreställer sig eller ni från fastlandet föreställer er. Vi har en arbetslöshet som är lägre än medel i Sverige. Vi är inget utflyttningslän. Vi ökar inte så mycket heller, men vi ökar kanske med 50 personer om året. Men vi är inget utflyttningslän och det är faktiskt väldigt viktigt. Småföretagarbarometern visade alldeles nyss att vi hade de mest positiva småföretagarna i Sverige. Och det var vi nog lite förvånade över allihopa att det slog så väl ut. Men så är det. Gotland har också varit mycket på tapeten nu vad gäller säkerhetspolitik. Jag ska inte gå in i det, men det innebär ju att vi får tillbaka vårt fasta försvar på Gotland. Och det är vi väldigt glada för. Det är 230 jobb, fasta jobb. Och vi pratar om jobb på annat sätt här, så är det här också viktigt. Och det finns ju olika sätt att multiplicera hur mycket 230 fasta jobb är. Men hur som helst så kan man i alla fall konstatera att det är fasta jobb och det är folk som kommer bo här och det är folk som kommer flytta hit. Det är vi jätteglada för. När det gäller då Länsstyrelsen så måste jag bara påminna er om att vi är ju inget opinionsbildande myndighet utan vi är en myndighet. Det vill säga vi och jag ska göra vad regeringen anbefaller oss att göra. Vi ska verkställa regeringens beslut här ute. Det finns en instruktion för en myndighet, det finns en förordning och det finns slutligen ett regleringsbrev som i detalj talar om vad vi ska göra under året. Så vi får inte sitta och hitta på våra egna arbetsuppgifter. Det hade ju varit mycket enklare och mycket roligare kanske. Och då, jag vill inleda med det för att säga att när vi då jobbar med det här Natura 2000 så har vi säkert kommer få frågor om, så får vi ett uppdrag. Det var ju den förra miljöministern som gav oss ett uppdrag för drygt ett år sedan. Och då ska vi genomföra det på ett sånt sätt som i det här fallet EU har sagt att vi ska göra. Det vill säga lämna ett vetenskapligt underlag. Vi fick kritik för att vi inte bara lämnade ett vetenskapligt underlag och inte konsekvenserna för sten- och cementindustrin här. Det gjorde vi sen. Vi la till det för att vi det var ju inte så att vi inte ville utan det var så att vi hade lämnat in det vi skulle göra. Och det var faktiskt inte fel utan så är det. Men vi lämnade också in en konsekvensbeskrivning där vi då menar att det är ungefär 500 personer som jobbar i stenindustrin här på Gotland. Sen kan man multiplicera det här på olika sätt. Det var ju en väldigt stor siffra som nämndes vid något tillfälle och som har fått kritik av akademin bland annat. Att så kan man inte räkna. Men oavsett, det är många anställda. Den största arbetsgivaren sitter ju mitt framför mig, det är Cementa. Och vi är naturligtvis glada att ha industrin på ön. Samtidigt så har ju vi en uppgift som myndighet att följa de regler och lagar som finns och då att saker och ting ska prövas och vi representerar det allmänna intresset. Och Per-Ole här, han representerar en part i det här. Men och det måste man ha klart för sig. Därför så har vi alltså ett uppdrag att lämna in det här. Och vi kommer ju fortsätta med de här frågorna. Nu har ju inte tagit några beslut kring Natura 2000 innan sommaren. Och vi får väl se när det tas beslut om detta. Och vi har ju också varit av en part i de här diskussionerna och de domstolsförhandlingar som har varit kring kalkbrytning överhuvudtaget. Och jo, jobben är viktiga för Gotland, men också miljön. Och det är ju så att alla hydrogeologer har ju varit överens om att det finns en risk om man bryter uppe kring Bästeträskområdet med vårt riskvatten. Det är vår största sjö och vi tar vatten därifrån. Och området runt omkring där silas ju vattnet ner genom kalkstenen och blir ett väldigt bra dricksvatten för oss på Gotland. Vi har brist på vatten här på Gotland. Det är ju inte vi ensamma om. Ni kanske läste DN om hur de har i Kalifornien just nu. Vi är väldigt angelägna om att vi ska behålla det vatten vi har. Det är alltid vattenbrist på Gotland på sommaren.
Nu är det bevattningsförbud trots att det här regnar hela våren. Man blir väldigt förvånad, men så är det. Så vatten är någonting som vi är väldigt angelägna om. Och därför måste vi naturligtvis hela tiden väga det här med arbetstillfällen kontra då vatten. Och det är väl lite av den diskussionen vi har. På Gotland så ska vi vurma för många olika typer av arbetstillfällen. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi också vurmar för framtidens arbetstillfällen, framtidens branscher som vi också vill locka hit till Gotland. Och vi är medvetna om att det sker hela tiden en minskning av antalet anställda i stenindustrin, därför att ni är så duktiga på att rationalisera. Och så är det ju, och det är så överallt, och det måste vi också ta hänsyn till. Ja, det var en liten inledning. Nu Anders, får väl du ifrågasätta vad jag har sagt. Eller nu skulle vi vara samtalet, vi skulle inte ha debatt, vi skulle ha samtal. Ja Anders, det verkar ju vara jättebra här på Gotland. Massa olika typer av jobb och bäst i olika index och så här. Allt är bra. Härligt. Allt är inte bra. Nej, alltså några reflektioner bara i det du säger, Cecilia. Först tack så hemskt mycket för att du hade tid och möjligheten att vara med på det här morgonsamtalet. Vi har ju utifrån vårt perspektiv som fackförening för industriarbetare, vi har ju varit hårt drabbade genom åren. Om man rör linjalen lite grann bakåt så har vi tappat oerhört mycket industrijobb här på Gotland. Flextronic som försvann, Nimbus, Samhall etc. etc. Det har varit en ganska rejäl avindustrialisering i ett perspektiv. Och sen har vi då hela situationen med kalk- och stenindustrin. Får jag bara säga en sak till dig där? Jag tycker faktiskt att vi har varit så duktiga här på Gotland. Vi klarade Flextronic, det var över 1000 arbetare. Och sen så militären, lika många. Ja, förlåt. Jag kan inte komma till det. Lugn nu, Cecilia. Hur var det nu? Våra myndigheter eller vad man uppgångsbildar? Jag är ambassadör också. Ja, det är det som det vi, många av våra medlemmar som drabbas inom åren utav neddragningar. Samtidigt så, inte minst när det gäller Flextronic, så klarades omställningen relativt bra. Och som du säger så har ju Gotland inte stuckit iväg i arbetslöshetstalen, även om ungdomsarbetslösheten ligger lite för högt för att det, och det gör det generellt sett överhuvudtaget, arbetslösheten. Men det som vi funderar mycket på, det som våra medlemmar tänker och resonerar runt, det är ju just hur ska de som är fastboende på Gotland kunna försörjas i sin förlängning om allt mer utav den permanenta jobb försvinner bort och det blir mer och mer fokus på turistindustrin. Det är liksom en fråga som reses ganska ofta. Va? Om jag åker ut till våra medlemmar på Cementa eller på Nordkalk så dyker de här frågorna. Ja, det är en bland de två eller tre första frågorna som kommer. Hur ska vi kunna klara oss över Gotland i sin förlängning? Det gör naturligtvis att hela frågan om framtidens jobb på Gotland blir väldigt aktuell. Både för de som naturligtvis bor här men också i form av ett riksintresse. Så att jag tror att det vi saknar lite grann, och det är intressant att höra hur ni har tänkt på Länsstyrelsen, det är ju i då nyföretagandet i en behov av en ny industrialiseringsstrategi också på Gotland. Hur tänker ni att resonera runt det? För det är ju ändå som så att inom industrin och industrinära tjänster så får vi en permanenta jobb. Det blir så att säga en stabil skatteintäkt till regionen och liknande. Det är det ena reflektionen. Den andra är ju den du också själv tar upp. Och det är ju målkonflikterna, inte minst när det gäller kalk- och stenindustrin. De målkonflikterna mellan miljöhänsyn, rimliga miljökrav, men också naturligtvis den enorma betydelse som kalk- och stenindustrin har. Avvägningen. Och där kan man ju debattera länge mellan om målkonflikterna mellan riksintressen och miljöintressen, mellan intressen för så att säga Gotland som kommun, arbetsgivare, som en förhoppningsvis också en tillväxtregion på sikt, visar vi de
kanske många gånger berättigade miljökraven. Det är en svår målkonflikt. Det är en svår diskussion där intressen ställs mot varandra. Och det är den andra reflektionen. Där kan man väl säga utifrån betraktat att delar av diskussionen runt kalk- och cementindustrin visavi miljöintressena, den har blivit något antagonistisk, får man säga. Det har blivit ganska mycket motsättningar som har kommit i dagen. Och där är min fundering på hur du resonerar på, så att säga, att kunna få den diskussionen, den viktiga diskussionen om framtidens kalkindustri, att också kunna förenas i ett mer samtalsinriktat klimat med miljöintressena. Så det är två reflektioner, alltså både nyindustrialiseringsperspektivet och hur man kan hantera de här målkonflikterna som finns. Ja, tack för era reflektioner. Cecilia, du får ordet tillbaka. Hur ser planen ut för nyindustrialisering? Du pratar om nya framtidsjobb också. Vad är det för typ av jobb? Ja, låt mig först säga, ibland så förs det fram lite vulgär debatt, tycker jag, att turismindustrin, det är bara 4 veckor om året, sen har vi inte några mer jobb där. Men riktigt så är det ju faktiskt inte, utan det finns ju en investeringstakt till exempel som pågår hela året, att man bygger ju mycket kring industrin och så vidare. Det finns jobb som är hela året runt för turismen, så att det är inte bara så att det är 4 veckor här på vintern. Det kan jag garantera er. Sen är det naturligtvis en målkonflikt här med balansen mellan miljön och industrin. Och det är ändå så att vi måste ju värna om att de resurser vi har idag också finns kvar för våra barn och barnbarn. Och vattnet är en sån resurs. När man vill ha förstört någonting så kan man ju inte återställa det. Och det gäller att vi verkligen på alla sätt och vis ser till att vi inte förstör de naturresurser vi har. Ja, vad är framtidens industrijobb? Ja, vad säger ni? Det är väl ni som ska vara experter här. Vi vill ju naturligtvis ha mera framtidsjobb här. Men det är kanske inte så att stenindustrin har visat att det är de som skapar nya jobb. För där rationaliserar man ju hela tiden så att det blir mindre och mindre jobb. Fast man tar ut mer och mer sten. Och då känns det kanske inte som att det är de nya jobben. Utan det måste ju finnas inom andra områden. Och det är ju inte bara industrin då, utan det är ju inom hela tjänstesektorn. Ja, det är ju en skillnad mellan dig och mig. Du vill ju naturligtvis se att det blir inom industrin. Jag vill se att det blir framtidsjobb så att alla kan jobba och bo på Gotland som vill bo här. Och då ser vi ju att det finns andra branscher som växer mycket fortare än vad stenindustrin. Men tror du alls på någon industrijobb på Gotland framöver? Ja, men vi har ju industri här. Stenindustrin är ju en industri, och sen har vi gummiindustri, och de bygger faktiskt båtar och så vidare här också. Så visst har vi viss industri här också. Men det kanske inte är det som är framtiden för Gotland just. Vi kanske måste fundera över det. Vad är framtiden för Gotland? Anders? Mm. Ja, vad som ligger i framkanten, det är alltid svårt att säga om. Men alltså, en sak tror jag ändå vi kan vara överens om, det är alltså att den industri som vi ser framför oss, det är ju den industri som just ligger i teknikens framkant. Den ligger i spets för att både skapa tillväxt och skapa framtidens jobb. Huruvida Gotland har förutsättningarna och det klimatet för den typen av investeringar, det är naturligtvis upp till företag att göra den bedömningen. Det jag ser framför mig är väl mer intresset, också allmänintresset, att industri och industrins förutsättningar, att det är en viktig grund för bland annat ditt jobb och länsstyrelsens jobb när man planerar för framtiden för Region Gotland. Att så att säga, det måste finnas en sån fil öppen. För det vi och jag kan ha upplevt ibland, det är väl att det blir en väldig fokus på servicetjänster, på den typen av jobb. Och jag vägrar att ställa jobb mot varandra och branscher mot varandra. Däremot så kan jag ibland känna att det behövs några röster också som pratar om industrin och industrins möjligheter också på Gotland. Det andra är kalk- och stenindustrin. Det är en oerhört viktig del i svensk näringskedja, som du mycket väl känner till. Och det är klart att slutar vi med kalkframtagning på Gotland, så behöver svensk stålindustri
har sin kraft någon annanstans ifrån och liknande. Så att det är ju många kedjor i, som hänger ihop i hela den här producentlederna. Så att mer så att säga, hur fungerar ni så att säga när det gäller att kombinera servicehandel med också ett klimat som stimulerar investeringar, fast investeringar i industrijobb? Nu går ju inte all vår kalk till Sverige bara, utan det går ju även till andra länder. Men jag skulle vilja föra in här, vi har fått in ett universitet på Gotland som är också en fabrik för idéer som kan exploateras. Och när vi pratar om framtidens jobb så har vi bland annat här några som arbetar med någonting som heter Pickit, heter det va? Det företaget som håller på att skapa ett Spotify för bilder. Mm-hmm. Ja, jättespännande, som Google har satsat en massa pengar i. Det är en av 5 företag de har satsat pengar i. Och det är den typen av företag vi också behöver här på Gotland. De finns ju vanligtvis kring universitetsstäderna, vi har Lund och kring Stockholm och så vidare. Men här har vi ju en utmärkt grund för att skapa nya företag i framtiden. Så det är klart att vi måste luta oss mycket mot Uppsala universitet och den kreativa kraft som finns både bland forskarna men också studenterna. Det är de som ska stanna här och vara framtiden. Men jag tänker, om man tar som medborgare så tycker jag, och som då inte boende på Gotland, så tycker jag det är väldigt svårt att hänga med i målkonflikten, detta enorma bråk som det är. Där det är svårt att förstå, alltså, det är ju olika myndigheter som strider mot varandra. Alltså Naturvårdsverket kontra SGU, Mark- och miljööverdomstolen kontra lokala miljödomstolen, länsstyrelsen kontra regionstyrelsen. Alltså det är oerhört mycket, hur ska jag som medborgare fatta, för det är faktiskt, alla pratar i någon sorts samhällsintresse. Hur ska jag förstå detta? Hur ska jag förstå vad som är rätt och vad som är fel? Det måste vara ett problem, tycker jag, för landshövding. Ja, men nu tycker jag du överdrev kanske lite. Alltså, vi har ju olika myndigheter här naturligtvis, och Länsstyrelsen och Naturvårdsverket har ju hela tiden gått hand i hand. Det är vi som ska försvara de allmännas intressen i domstolsförfarandet. Domstolarna, ja, de har haft olika åsikter. Det har ju varit ett av problemen när man pratar om vem som har rätt och vem som har fel och att vi tycker olika. Alltså det har ju inte varit en dom som har hållit i nästa instans. Det har gått upp och ner och upp och ner och upp och ner. Alltså det är inte en dom som har varit då så fullständig så att den inte går att överklaga. Och det är ju ett bekymmer. Alltså det har tagit alldeles för lång tid här. Och det är egentligen inte reglernas fel, utan det är det att det inte har varit så bra beslut i domstolarna. Som att det är juristernas fel. Ja, precis. Det är skönt att skylla ifrån sig. Nej, men ibland kan jag bli lite ledsen över att det här, det är verkligen, det har tagit alldeles för lång tid, och det är vi överens om. Sen är ju Region Gotland, är ju de representerade här, men om jag förstår Region Gotland rätt så har de en prio, och det är vattnet. Sen kommer jobben och sen kommer med den biologiska mångfalden, det brukar ni repetera. Och vi har då även då den biologiska mångfalden, för det är vårt uppdrag. Det har ju riksdagen beslutat om att vi ska ta hänsyn till. Vi är en del av EU, och EU har beslutat att vi ska ta hänsyn till det. Och är man medlem i EU så får man göra det. Men, så att, vad gäller Natura 2000 så hade vi olika åsikter med Region Gotland då, därför att de då prioriterar den biologiska mångfalden på ett annat sätt. Men vad gäller vattnet är vi överens. Och finns det en risk med vattnet så måste vi ta hänsyn till det. Vad jag också tycker är tråkigt, det tog du upp lite tidigare, jag svarade inte på det. Det är en tråkig debatt ute i samhället här på Gotland. Det finns en konflikt som är väldigt tråkig, och det försiggår från båda hållen en ibland vulgära argument som jag tycker är väldigt tråkiga. Och vi har sett barn i skolan som inte vågar tala om vem deras pappa eller mamma är, som jobbar på Nordkalk eller är politiker eller vad det då är, att det blir konflikter, och i affären snackas det skit och så vidare. Så att det är väldigt tråkigt i ett litet samhälle som Gotland att vi ska ända upp i den typen av konflikt. Och det är ju också beroende på att det här pågått väldigt länge. Jag tycker jag hade sin kulmen då för, är det 3 år sedan eller 2 år sedan?
hjälp mig någon. Som, är det 3 år sedan det var demonstrationer? Ja, 2012. Det var ju en väldigt konfliktfylld sommar. Jag fick inte mycket semester den sommaren, kan jag säga. Och det var, jag tyckte det var en väldigt jobbig sommar på många sätt. Och det var många andra som tyckte också. Men sen tycker jag ändå att det har lugnat ner sig betydligt. Det är inte riktigt lika känsligt idag som det. Sen hade en liten topp här kring Natura 2000. Därför att många kände sig överrumplade av den diskussionen. Och vi har ju i Dagens Arbete på nätet har vi en debattartikel från en kille som heter Linus Gränsmark som representerar LO-distriktet här på Gotland. Det är rätt så argt inlägg där han tycker att var finns länsstyrelsens röst för industrin? Det är en sak att ni pratar i Natura 200, ni tar miljöhänsynen, men vem talar för oss? Frågar han liksom. Vad har landshövdingen egentligen för idé om industrijobben är? Så att det finns ju en väldig irritation i de här lederna. Man inte upplever att det är någon som talar utifrån arbetstillfällena. Nu vet jag inte om Linus är här. Jag tror inte det. Nej. Men jag läste det där igår också. Och det var tur att han ser när jag kom hit. Och det är ju den typen. Den är ju ganska provokativ. Och han representerar ett särintresse här. Jag tycker det är väldigt tråkigt att vi håller på. Och att vi försöker skapa mer konflikter än vad det är. Vi är ju naturligtvis inte heller nöjda med att vi har den här konflikten. Vi försöker göra vårt jobb så gott vi kan. Och göra våra bedömningar. Och det samtal vi har nu kring framtidens industrijobb, ja, vad han egentligen menar tror jag, hur ser landshövdingen på industrijobben i stenindustrin, det är väl det han frågar efter. Och som sagt, va, jag säger nästan som du, det spelar ingen roll vilka jobb det är, bara vi får bra jobb till Gotland. Så stenindustrin kan vi inte skydda av den anledningen, med den effekten att vi skulle skada vattnet, för vattnet är viktigare. Och det är ganska få jobb vi pratar om också, tycker jag. När vi pratar om kring bästa träskområdet, det är faktiskt ganska få jobb vi pratar om, även om varje är viktigt. Varje jobb är viktigt, va? Dessutom kan man alltid resonera om hur många andra jobb genererar än ett industrijobb, och det där finns lite olika beräkningar, men det spelar egentligen ingen roll om man räknar på att det är 1+1 eller 1+2, va? Vi vet exempelvis att delar av industrin, va, så handlar väldigt mycket från det inhemska näringslivet på Gotland, alltså den har betydelse på många delar. Men det var inte det jag tänkte på, utan jag tänkte just på den här, som jag tycker är två saker som du säger, vad det ena känns som att vi har en riktig samsyn, och det är den problematiken vi har i Sverige med prövningen och miljöprövningen och den tidsutdräkten det är. Alltså det är, ja, så sett utifrån ett lekmannaperspektiv, va, det är fullständigt orimligt hur man kan hålla på år efter år och pröva. Och jag tänker bland annat på Nordkalk, oavsett vad vi nu må anse själva sakfrågan. Så som företag och som anställd att hela tiden känna osäkerheten om att även när det kommer ett beslut så kommer det överklagas i sista minuten, och så tar det ytterligare ett antal år. Och jag tror väl att är det inte nu 9 eller 10 år någonting som en av prövningsärenden är. Va? Så att det är väldigt glädjande när du säger att det där är ett bekymmer. Va? För det där tror jag var bra om vi kunde få en bredare konsensus i Sverige om att göra någonting åt det sättet. Alltså det regelverk vi har. Inte prövningsdelarna, inte det jag menar, men tidsutdräkten. Och där är det intressant att exempelvis Tyskland har klarat av att snabba upp hela tillståndsprocessfrågan på ett sätt, va, som gör att de idag klarar avancerade prövningar på en tredjedel av den tiden som krävs i Sverige. Va, det, utan att för den skull schackra med miljökraven. Det där ska vi prata mer om på seminariet i eftermiddag. Men den andra delen är just det här konfliktytorna. Och det är klart att där kan jag ju se att din roll och länsstyrelsens roll att fungera som en plattform där de här olika intressena möts. Va? Den borde väl vara så att säga i en viktig del, även om nu länsstyrelsen utifrån regeringsuppdrag och annat har tydliga målinriktningar. Så det är klart att ju mer plattform du kan skapa för samtal och dialog, ju enklare, eller rättare sagt ju bättre blir det för Gotland och Gotlands utveckling.
när just målkonflikterna kan brytas i samtal. Och lite grann mer runt det, hur tänker du framåt då? Jo, och där tar jag gärna till med kritiken. Vi har verkligen ända sedan jag började här, det är ganska många år sedan, jobbat på att vi ska ha en bra dialog. Det har varit faktiskt en av våra ledord. Och vi misslyckades med det i Natura 2000-diskussionen. Det gjorde vi verkligen. Och vi kan diskutera varför, men det viktiga är ju att vi lär oss av detta. Och nu har vi ju på vårt eget förslag fått tillbaka delar av Natura 2000-ärendet kring då just Fila Hajdar och mycket av Cementas mark som vi gemensamt nu. Och Per-Ola, du sa ju ändå när jag kom in att nu har vi en bra dialog. Jag hoppas att du vågar stå för den nu också. Att nu försöker vi göra det. Nu försöker vi göra det här på ett bättre sätt, därför att det är ju inte bra för någon part att vi inte har en bra dialog. Och det har vi egentligen alltid haft med Cementa, så det känns bara som att det är bra. Nu jobbar vi vidare med den här frågan, och sen hoppas jag att andra också förstår att det är så att det är ett vetenskapligt underlag vi ska lämna ifrån oss, och det är andra som ska ta ställning till det andra, och det måste vi få en viss respekt för, att så det är så enkelt. Det ska vi nu göra på ett bra sätt med de områden som vi har fått tillbaka och titta på noggrannare. Vi jobbar nära Cementa, och jag hoppas, precis som du säger, vi ska vara en plattform för en bra dialog, och vi kan bli bättre. Där kan man ju också, man kan ju också vända det till fackföreningsrörelsen. Hur är dialogen om miljön i IF Metall? Har ni dialog med miljörörelsen? Eller hur, måste det alltid vara så att jobb ställs mot miljö? Måste det alltid vara så att industrin ska vara någon sorts mot miljö? Eller kan man hitta någon slags samröre här? Ja, alltså jag tror att fackföreningsrörelsen har enorm utvecklingspotential att utveckla både kontakter och diskussioner med miljörörelsen. Alltså där har vi varit jättedåliga. Däremot så jag köper inte den här konfliktytan mellan jobb och miljö, alltså där man ställer emot varandra, utan jag ser snarare som så att industrin är en del utav lösningen på miljöproblemen. Att det är så jag ser det. Det vill säga att med den teknikutveckling vi har, med så att säga den väldigt tuffa prövning som är utav tillståndsgivningen inte minst för industrins del, så kommer, och industrin ligger i teknisk framkant, vilket gör att vi genom en avancerad teknisk utveckling, en avancerad industri, så förbättrar vi också miljön och förutsättningen för en god livsmiljö. Så att jag vill mer se det så. Däremot så tror jag att det finns mycket att lära från fackföreningsrörelsen ifrån både miljörörelse och miljöaktiva. Det sticker inte under stol med det, utan där har vi kanske inte varit tillräckligt lyhörda, därför att vi har haft ett väldigt fokus på inte minst att säga, arbetslösheten och det problem som vi upplever som är kanske genomgående i samhället, att man inte ser industrins enorma betydelse för Sverige och Sveriges utveckling. Så det är ett väldigt fokus på den delen. Jag fick ju lite intrycket, Cecilia, när du drog och du pratade om det här, skapa Spotify för bilder och det nya. Så ibland tycker jag det finns liksom som att industrijobben, det är old fashioned, och det andra är en slags ny teknik idéer. Men det är ju otroligt high tech i industrin idag. Måste detta, alltså det, ibland tycker jag att bilden blir lite fördomsfull mot industrin. Ja, men är det någon som vet att det är high-tech i industrin, så vågar jag säga att jag vet det också. Ni vet säkert ni också. Så att, jag är inte, och dessutom är jag gammal forskare, så jag är oerhört teknikvänlig. Jag har varit ordförande på KTH. Alltså, det är ju tekniken som kommer lösa framtidens problem. Det vet vi allihopa. Så att jag är inte alls orolig. Och jag hoppas att vi kan hitta andra sätt att ersätta kalkstenen med. Vi kan ju inte leva på kalksten i all evighet. Det kanske SSAB kan använda andra metoder. Det är också ett sätt att vi ska utveckla hela tiden för att få en bättre och mer miljövänlig teknik. Och det är ju en möjlighet för hela industrin att jobba med miljöteknik som vi sen kan sälja till andra länder som inte har kommit lika långt som vi i de här områdena. Så att visst, industrin ska inte alls vara död i Sverige. Jag tror snarare att det kommer vara så att vi kommer plocka hem en del industri. För vi kommer inte kunna göra som vi har gjort tidigare, att vi utlokaliserar alla jobb till Asien eller vad vi då
lokalisera dem därför att arbetskraften är billigare där, därför att de inte har samma miljökrav där, och barnen kan arbeta, de kan stå i gifterna upp till knäna, och sen så köper vi billiga kläder på Hennes & Mauritz. Jag vill inte hänga ut Hennes & Mauritz, de jobbar faktiskt ganska bra med det här, men alltså det är ändå så, vi lever i ett konsumtionssamhälle och vi exporterar delvis våra bekymmer någon annanstans. Och jag tror att mycket kommer att komma hem till oss igen, därför att vi vill ha krav på kontroll på ursprungsmärkning. Var är maten gjord? Var är den producerad? Vi vill ha svensk mat där kossorna har haft en trevligt liv. Vi vill ha kläder som vi kan stå upp för, att de är gjorda på ett med mänskliga rättigheter under förhållanden där mänskliga rättigheterna tas tillvara, och så vidare. Och det tror jag även gäller allt det här vi sitter runt omkring. Va? Vi kommer ställa krav. Det är det moderna samhället. Och därför så tror jag att vi kommer att importera våra industrijobb igen. Därför att det måste vara en viss kontroll också. Mm. Ja. Kära publik, ni får här jättegärna komma in med något inspel eller någon fråga till Anders och Cecilia de sista minuterna vi har här nu. Så är det någon som sitter på någon fråga eller någon reflektion? Yes. Säg vad du heter och säg din fråga, så upprepar jag den i mikrofonen. Okej, jag heter Per Ahl. Jag jobbar på Svemin. Det är alltså gruvbranschens organisation i Sverige. Per Ahl från gruvbranschen Svemin. Mm. Ja. Det här med konsekvensanalysen är lite fundersam på. Vi har inte sett någon riktig konsekvensanalys beträffande den här kalkverksamheten. Och kalken från Gotland, den har ju en stor betydelse för många industrigrenar i Sverige. Men inte minst också naturligtvis för arbetstillfällen här i Gotland. Och hur kommer det egentligen att se ut om man tar bort kalkindustrin? Jag tycker inte det är speciellt klart. Jag håller med om att ungefär 500 personer som arbetar har sysselsättning runt kalkindustrin. Men med den indirekta effekten så det blir många fler som är påverkade av om industrin skulle försvinna. Det är 20 000 jobb ungefär här på Gotland, och man närmar sig ju nästan 10% som kommer på något sätt att märka av det här om kalkindustrin försvinner. Per Ahl efterlyser konsekvensanalyser om nu kalkindustrin försvinner av olika skäl. Vad händer då och hur ser konsekvensanalysen ut, landshövdingen? Ja, om jag ska vara lite provokativ så undrar jag vilken konsekvensanalys som gjordes när Flextronics lades ner. Eller när försvaret lades ner. Det var väldigt mycket mer jobb. Men det har ju inte varit vår uppgift att ta fram den här, men det är väldigt många andra som har gjort det. I det här fallet med Natura 2000 så var det inte det vårt uppdrag var. Och det görs en massa konsekvensanalyser naturligtvis. Bland annat på Näringsdepartementet, och jag vet att många av era medlemmar har varit med och gett underlag till den här konsekvensanalysen. Och det är det vår regering ska ta ställning till. Om det är vilka konsekvenser det blir och vilket som väger tyngst. Och det måste vi lita på att både antingen vår regering kan göra eller också våra domstolar kan ta hänsyn till. Men är det inte två olika saker, Cecilia? Det ena är ert uppdrag Natura 2000, som är ju helt, det måste ni göra, och det är helt självklart liksom. Det andra är ju att ni som länsstyrelse ju också trycker på regering när det gäller jobbfrågor. Det brukar alla landshövdingar göra, och komma och kräva nu måste vi rädda jobben här, eller vi måste. Och det är väl liksom den alltså hur ser oron över jobbsituationen, men du är inte så orolig över den? Jo, det är klart. Alla i ledande positioner, vare sig det är Region Gotland eller länsstyrelsen, vill ju naturligtvis jobba för att vi ska få fler jobb till Gotland. Nu är det här en speciell fråga kring just stenindustrin, och det är klart att det ska finnas ordentliga analyser vad som händer om man skulle minska antalet jobb. Det är ju ingen som pratar om att vi ska lägga ner det. Det är ingen som pratar om att vi ska lägga ner det inom 10 år. Däremot finns ju en diskussion naturligtvis kring Bästeträsk, om vi ska börja bryta på nya ställen där. Det är den stora frågan. Men vi har ju inte från länsstyrelsens sida gått ut och sagt att vi ska stänga stenindustrin. Eller att vi ska stänga Cementa. Det finns ju långtgående planer. Ni har ju planer 100 år, säger ni, framöver. Och åtminstone där ni har att bryta nu finns det 20 år framåt. Och jag menar, det är väldigt långa tidsperioder vi pratar om. Jag har ingen aning om vad som händer om 20 år. Så att jo, vi jobbar på olika sätt med industri och andra jobb på Gotland för att få hållbara jobb i en region som ska må väldigt bra. Nu tycker jag Cementa har nämnts flera gånger här. Kan inte du få ordet? Jo, det får du. Okej.
Jag tycker kanske att det är lite typisk i frågan då när det gäller Natura 2000. Och kanske lite tråkigt också att det har blivit skapat ett motsättningsförhållande mellan naturvården och kalkbrytning. Det känner jag mig inte igen i. Det har i hvert fall aldrig varit vår approach från Cementa. Och jag hoppas verkligen vi ska komma dit igen i den goda dialog vi har haft tidigare med länsstyrelsen som gör att det är möjligt att samexistera. Nyckelordet är samexistens och jag är säker på att vi klarar det i fortsättningen också. Lägger jag märke till då att vissa sån faktanyanser här, bland annat hur många arbetsplatser representerar man. Och i vart fall från Cementas sida så har det varit rimlig standby de senaste 20 år när det gäller antal arbetstillfällen. 430 stycken får sitt direkt utkomme från Cementa och det är enbart vårt bolag. Så kan man plussa på de andra då. Det är de som får sin utkomme från oss direkt. Det är i vart fall fakta. Och det är direkt anställda och underleverantörer? Yes. 430. Tycker du är en väldigt bra beskrivning, alltså just om det här med samexistensen. För det är ju liksom det som det hela handlar om. Det spelar ingen roll om det är Gotland eller om vi pratar om gruvbrytningen i Norrland. Att vi har en industri och att få en dialog där förvisso målkonflikter måste hanteras. Det måste brytas, det kan finnas olika intressen. Men det finns ju också någonting annat. I varje målkonflikt så finns det också beröringspunkter som gör att man faktiskt kan hitta varandra i just den här dialogen. Så jag tycker att med den inställningen från din sida och när det gäller Cementa så tror jag att den gäller för väldigt mycket industrier när man försöker hitta sin del i kontexten, i sammanhanget, inte minst när det gäller miljön. Så jag tycker det är en bra beskrivning som du gör. Och Cementas betydelse för Gotland, va, den är stor och den är viktig för regionen. Va. Sen är det ju som så att jag tror ju någonstans att i det vi ser framför oss inom ny industrialisering också berör befintliga företag. För det är klart att produktionsprocessen på Cementa eller Nordkalk, den förändras också över tid med nya tekniska landvinningar. Så det är klart att när vi pratar om ny industrialisering så pratar vi inte bara om nya företag. Vi pratar också om en förändring av befintliga företag i på olika sätt. Men just den här ömsesidiga förståelsen för varandras intresse, det tror jag är en viktig brygga för att kunna utveckla samhället. Jag har en publikfråga till. Jag tror att det når till dig här. Ja, den gör vi. Hej, Karin Komstedt, Webb, hållbarhetsansvarig på Cementa. Jag skulle gärna vilja lyfta blicken lite grann och liksom nyansera det här lite. Varför gör vi det vi gör på Gotland? Alltså Cementa är ju den leverantör i Sverige som levererar mest byggmaterial. Alla kategorier till svensk byggmarknad och till andra byggmarknader. Och att alltså 60% av allting som byggs i betong i Sverige har sitt ursprung på Gotland. Och att man inte tar med det som en del utav, ni har berört det, framförallt du Cecilia, det här hållbara framtidsbygget flera gånger, att man inte har med det i perspektiven när man tänker på konsekvenserna och så vidare. Det är ju olyckligt tycker jag. Per Ahl var inne på det också lite grann. Att det finns så många kedjor här och viktigheten och att man inte istället ser det som att man kan vara stolt över det som faktiskt kommer från Gotland och det som är nödvändigt för att vi ska bygga höghastighetståg, för att Stockholm ska kunna växa, allt det här är ju, det har väldigt, alltså väldigt stor andel av allt det här har sitt ursprung just här på Gotland. Och det är vi naturligtvis stolta för, men ni gör ju inte det här av någon välgörenhet, kan vi väl vara överens om, utan det gör ju ni för att ni är ett företag och som ändå vill tjäna pengar. Låt oss vara eniga om det. Det är klart att vi är stolta över detta, men vi kan ju inte göra det till priset av att vi förlorar vårt vatten. Alltså det är det inte värt. Och det är där balansen ligger. Vi vet att cement är ett jättebra byggmaterial. Och det byggs fantastiska grejer. Och jag får ju en tidning och den blir jag väldigt glad för varje gång jag får. För ni tar fram så mycket bra exempel på vad man gör med det här materialet. Det är ett bra material att bygga med, verkligen. Och du var hållbarhetsansvarig. Ja, men då måste du väl tänka på vattenfrågan. Absolut.
jag kan säga så här, utan att gå in för detaljerat på sakförhållandena här, så är det väl så att vi har ju inte samma kritiska vattensituation som man möts av uppe i Bästa Träsk för att ha den saken utredd. Så att, för vår del så har det väl egentligen handlat om den här som vi upplever skapade målkonflikten mellan natur och stenbrytning, som man faktiskt menar vi hade kunnat undvika. Så det är väl det som är det olyckliga i den här situationen. Och sen pratar du lite om det här med att vi kanske inte behöver bryta kalk i framtiden. Jag tror väldigt många i byggsektorn ser det, så finns det väldigt få, det vill säga inga alternativ till betongbyggandet i sin helhet. Och då tänkte jag nog mer också på att man använder ju kalken i många olika industriella processer där man så att säga bara förbränner kalken. Och sen, och det är ju inte att bygga. Så att det är två skilda saker här, det vet du också. Så att det var mer det jag tänkte på, att jag är alldeles övertygad om att teknikutvecklingen gör att vi kommer att kunna använda andra typer inom ståltillverkningen och så vidare, inom andra tekniker. Men det är en helt annan sak än att vi kommer fortsätta använda cement väldigt länge, hoppas jag också. Men det, för ditt så är det vattenfrågan som är den helt avgörande punkten i det här. Vattenfrågan är ju den viktigaste frågan, det är alla överens om. Ja. Men det måste ju finnas platser då som man kan bryta kalk på som inte berör vattnet. Så att man kan ha fortsatt en kalkindustri ändå. Ja, det är det vi tittar på. Alltså, det finns mängder, det är precis det området där uppe. Nu finns det de som säger, men peka ut vilka ställen man kan bryta på. Men det vet ju alla vi som är inblandade. Det går inte bara att peka ut. Jag menar, först ska man äga det, sen ska det prövas ordentligt och det ska göras analyser om det är tillräckligt bra kvalitet och så vidare. Så att det går inte bara att säga, men vi kan tala lite där och där, utan det är ju en väldigt lång och omständlig process. Men nu har vi identifierat att just området kring Bäste Träsk är oerhört känsligt, och där tycker vi inte att vi ska bryta mer kalk. Vi har ju redan ganska stora brott där allaredan. Finns det någon mer publikfråga? Ja, det är bara en fråga kvar. Det är bara en fråga kvar för vi ska stå. Där, vi har en längst bak här. Du får säga vad du heter så upprepar jag din. Okej, Ingrid heter jag. Jag måste bara säga, jag tycker det har varit fantastiskt intressant föredrag. Jag är inte väldigt insatt i kalkindustrin i sig, men jag tycker man kan fortsätta i flera dagar och bara prata om hur vi ska kunna liksom ha en hållbar industri. Så att det tycker jag är en av de beröringspunkterna som jag tycker man bör prata vidare om här efter idag. Just hur kan vi ha en industri? Vi vet att vi har en känslig natur på Gotland. Det är en ö, den är liten, vi har vattenbrist. Hur kan vi ha en industri som funkar enligt naturens villkor så att det kan finnas under lång, lång tid? Det är fantastiskt intressant. Här måste det finnas mycket kunskap inom industrisektorn, hur man kan lyckas med detta. Och det är ju precis som vi säger, det kanske inte ser ut som det ser ut idag, det kanske måste se på ett annat sätt. Men min fråga var lite, för att det kommer ju upp hela tiden diskussionen om hur viktig kalken är, och jag har förstått att det är ett viktigt material, men finns det någon plan, en långsiktig plan framöver, hur eventuellt hur man kan ersätta kalken eller spara på den på något sätt, men det är en ändlig resurs. Finns det en plan? Lite som vi nu börjar ta fram en plan. Plan hos vem menar du? Hos industrin eller hos? Ja, överhuvudtaget. Gärna industrin såklart, att de ligger i framkant och har en tanke. Men finns det någon tanke eller någon plan? Finns det någon plan, Anders? Ja. Jag tror man kan säga så här, att det finns inom industrin generellt sett, så tittar man hela tiden på möjligheten att byta ut olika delar som vi vet är ändliga. Va? Men just kalken har en fantastiska egenskaper, och så vitt jag vet så finns det idag ingen möjlighet att ersätta exempelvis kalken till exempel vid stålframställning, alltså som förbränningsdel. Va? Den har en väldigt bra egenskap, vilket gör att när vi ska ha fram i processen så behövs det. Det tittas på ersättningar, tittas på kemikaliska ersättningar, alltså, som inte är naturbaserade. Va? Men det kommer att komma olika
tekniska landvinningar inom all industri. Däremot är ju det grunden för vår industri, alltså det som ligger i basmetaller, i sten och så vidare. Det är en grundläggande del i industriell framställning även i framtiden. Mina vänner, det har ju varit dialogen idag, och det kanske är det som har varit egentligen huvudtemat, vikten av samtalet. Och Cecilia måste gå till ett annat möte nu. Det är ett hårt program här för en landshövding och även kanske för en IF Metall-ordförande. Så stort tack publiken, stort tack Cecilia och Anders. Och jag vet att Anders vill också avtacka Cecilia. Ett stort tack Cecilia.